Hej och välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag. I den här videon har jag återigen med mig Peter Hurtig och han ska ta oss med tillbaka drygt 100 år i tiden till 1918. Det här är Hurtigs historier, episod 5, Revolutionen i Sveg. Om du ännu inte prenumererar på kanalen ska jag bli superglad om du väljer att göra det. Och gillar du videon, ge den gärna en tumme upp. Året är 1918. Första världskriget pågår och spanska sjukan härjar i vart och vartannat hem. Klasskillnaderna är enorma. Sveg på den här tiden var ett municipalsamhälle med 700-800 fast boende, men med minst lika många säsongsarbetare. Och de flesta av dem jobbade i skogen. I Sveg fanns det 46 stycken olika kaféer där lokalbefolkningen och säsongsarbetarna samlades för allehanda sysselsättning som att spela kort, samtala, supa, slåss och sälja hembränt och oliox. Den så kallade röde skräddaren Robert W. Berglöf hade ännu inte hunnit samla sin socialdemokratiska arbetarkommun och syndikalisterna skickade därför sin agitator A.V. Johansson till Sveg. Han kallade till stort demonstrationsmöte vid Godtemplarhuset och det här var alltså Härjedalens första majmöte. Under parollen mot dyrtid och krig, för fred och arbetarklassens sociala rättskrav, så uppmanade han folkmassan. Organisera er ni härjedalska skogsarbetare, mot bolagen, mot träpatronerna. Kräv människovärdiga löner och arbetsförhållanden. Rusta er för den sociala kampen. Det var de orden som några menar tände lågan i det som skulle komma att bli revolutionen i Sveg. Ett par dagar senare så var det bioföreställning i Godtemplarhuset och när en av biobesökarna, skräddaren Berglöf, hörde stampande uppifrån det så kallade nykteristcaféet. Där uppe hade 2 unga arbetare råkat i luven på varandra med lite brännvin och de fördes ut på gården. Polismannen Klingsten fick vid 10-tiden av sin fru höra talas om bråket. Han begav sig genast dit på cykel. När han väl kommer fram så ser han att en av kombatanterna, Manne Karlsson, är stökig och försöker ta sig in i byggnaden igen. Klingsten hindrar då den att ta sig in igen och ett bråk uppstår mellan de båda. Under bråket så blir Klingsten biten i 2 fingrar och riven i ansiktet. Skräddaren Berglöf försöker hålla åskådarna lugna och att de inte ska lägga sig i. 2 berusade arbetare, Martin Henriksson och Albin Backlund, ställde sig på trappen till Godtemplarhuset och ropade argt efter Klingsten. När Klingstens fru kom dit med hans sabel så gick han dit. Vid den här tiden så hade bioföreställningen tagit slut och ett 100-tal personer hade nu samlats ute på gården och stämningen började bli hetsk. Den tillförordnade landsfiskalen Alexandersson hade nu kommit till platsen. Han manade på folksamlarna att skingra sig, men det gjorde den inte. Klingsten och Alexandersson försökte föra bort Henriksson och Backlund hade kommit dit för att hjälpa till eller få med sig sin kamrat. Klingsten som kände sig hotad drog då sin sabel och högg den i huvudet på honom. Backlund drog sig undan blödande till en gräsplätt i närheten. Fler människor strömmade till då de hade hört att mannen hade blivit skadad av polismännen. Herman Hedman kom till platsen och tog tag i Klingstens armar bakifrån så han inte skulle kunna använda sabeln och mer. Men trots det så vart han själv skadad av sabeln. Klingsten blev bortjagad och Alexandersson sprang till hotell Englund för att hämta landsfiskalen Ytterhoddar som befann sig i Sveg på grund av det rådande tinget. När de kom till platsen så säger han till folket: gå hem och lägg er gubbar och tänk på vad ni har gjort. Det kan vara nog med det här. Detta gjorde att det blev oroligt i hopen. Alexandersson fick sig ett slag mot tinningen så han svimmade av en stund. Båda polismännen sprang sedan därifrån. Efter det här så drog sig de som befunnit sig vid Godtemplarhuset ner mot Mälarbankens kontor. I det huset hade även Klingsten och Alexandersson sina bostäder. Det började kasta sten mot fönstren och agitatorn A.V. Johansson hade sett på stenkastningen på håll. På uppmaning av Berglöf så gick han fram till folkmassan för att försöka lugna dem. Stenkastningen upphörde för en stund men återupptogs igen lite senare. Brandmästare Eriksson, som tidigare på kvällen anlänt med tåg till Sveg, satt på gästis och åt när han fick höra talas om tumultet. Han skyndade sig då hem till sin familj
som man fann likblek av rädsla och de påstod att revolutionen hade utbrutit. Han sökte sig då till en av de brandlurar som fanns i samhället och tutade i den för att han hade uppmanats att kalla på brandkåren. Några i skaran gick fram till honom och frågade varför han tjöt i luren. En av männen i skaran, Carl Magnusson Bruntzell, gick fram till honom och sa: "Var ej rädd gubbe, jag är rädd själv. Ta nu hit din hemliga polis och kulsprutorna." Eriksson fick en sten i bröstet och skadade ett reben, så han drog sig tillbaka. En yngling vid namn Wallgren fick då tag i luren och sprang omkring och tutade i den. Fler personer anslöt sig och en skara på runt 100-200 personer började röra sig runt på Sveg under natten och föra oväsen och krossa rutor. Några självutnämnda ledare skrek: "Vi demonstrerar." Man passerade grosshandlare Wahlströms gård där man krossade ett antal fönster. Vidare förbi Gästis där flera rutor krossades och fram till åklagare Bromés gård där också krossades rutor. Från Tingsgården vände man åter mot banken. Gästis och Wahlströms passerades men denna gång krossades inga rutor. Efter ett uppehåll vid banken så gick man återigen mot Gästis. Posten och grosshandlare Molins gård passerades. Vid apoteket sa Henriksson att inga rutor fick krossas därför att det var en samhällsnyttig inrättning och han ville dit och skaffa bäskt dagen efter. Framme vid Gästis så möter skaran ett beväpnat medborgargarde. En person frågar vad de håller på med och Henriksson svarar: "Vi demonstrerar." Då började skaran att kasta sten mot medborgargardet. Medborgargardet fick dra sig inåt mot gården till Gästis och de sköt några varningsskott i luften. Några personer ur kravallerna skriker: "De skjuter med lösa skott, framåt!" Medborgargardet, som bestod av borgar och några självutnämnda poliser, riktade då sina vapen mot folkhopen och tryckte av. Folkmassan skingrades. Kvar på marken låg ett antal personer. Lyckligtvis var ingen svårt skadad, men samtliga av dem hade blivit träffade i baken och benen. De som sköt försvarade sig med att de hade känt sig hotade. Trots det så var de som var träffade skjutna i ryggen, baken och benen. Det här upploppet fick allvarliga följder för de inblandade personerna och flera av dem dömdes enligt upprorslagen och för polismisshandel till fängelse och straffarbete upp till 3 år. De som åtalades för händelsen var Manne Karlsson, 21 år och Svegsbo. Herman Hedman, 32 år, ogift och ostraffad. Kålare som kom till Svegstrakten 1916. Martin Henriksson, 46 år. Ursprungligen från Hälsingland och boendes i Byvallen. Gift och hade 5 barn, tidigare ostraffad. Carl Magnusson Bruntzell, 40 år och tidigare straffad för både dråp och misshandel. Kom till Sveg 1912. Erik Kvarnström, 38 år från Mora. Flottare och boendes i Sveg sedan 10 år tillbaka. Albin Backlund, 28 år, svåger till Henriksson och personen som blev huggen i huvudet av klingsten. Erik Wallgren, 19 år. De senaste 2 åren hade han jobbat i skogarna runt Sveg. Blev skjuten i benet när han gick förbi. Carl-Gunnar Persson, 17 år från Ljusdal. Hade bott i Sveg 5 år och jobbade som kålare. Edvin Bodin, 22 år från Delsbo, som kommit till Sveg under vintern för att jobba i skogen. Daniel Bjurén, 32 år från Lycksele. Arbetslös men kommit till Sveg då han blivit lovad flottningsjobb. Erik Eriksson, 21 år från Delsbo, jobbade i skogen. Anders Viktor Johansson, 28 år. Kringresande agitator. Tidigare dömd till straffarbete för uppmaning till ohörsamhet mot lag och laga myndighet samt till brottslig handling. I sin skrivelse till syndikalisternas ledning så skrev agitatorn A.V. Johansson så här om tumultets avslutning. Uppträdandet slutade med att några borgarbanditer sköt på upprorsmakarna med revolvrar och hagelgevär. Många av de inblandade hade varit berusade på öl, hårvattnet Eau de Portugal, hembränt och koliox, det vill säga alkoholhaltiga preparat från apoteket. De som sköt åtalades och dömdes aldrig. Under den här händelsen så hade polisen flera extra polismän och man fick även under natten förstärkning. Hugget med sabeln var en av de faktorer som låg bakom tumultet och man kan så här i efterhand inse att det kanske inte var ett sånt bra taktiskt drag.
Redan på ett tidigt stadium misslyckades lagens långa arm att stävja det här bråket. Med tanke på att de som sköts träffades i ryggen, baken och benen så tyder ju det på att medborgargardet inte var så hotade som de menade. En av dem som sköt hette Otto Svensson. Han var inte utsedd till extra polisman så han hade inte rätten på sin sida att skjuta. I Sveg rådde en fasa samtidigt som en förväntan fanns att revolutionen skulle bryta ut. När då ett tumult av den storleken utbröt så var saken klar. Detta var revolution. Hårt måste sättas mot hårt. Municipalnämnden i Sveg ansåg att tumultet uppstod på grund av berusning hos arbetarna. Dagen efter hade de ett extra sammanträde för att få stopp på lönnkrögeriet. De skickade ett telegram till Medicinalstyrelsen med en begäran om att alkoholhaltiga preparat på apoteket i Sveg skulle receptbeläggas. Bromé hade under natten i stora drag rapporterat till konungens befallningshavare Eurenius i Östersund om tumultet. Han hade även fått tillstånd att utse extra polismän och 5 poliser skickades tillfälligt från Östersund ner till Sveg. De rapporterade vidare till civilministern med slutorden "Politisk anledning anses icke föreligga". Civilministern vidtog därför inga åtgärder. Den åtgärd som vidtogs var att landsfogden skickades till Sveg för att göra efterforskningar runt den olagliga alkoholhandeln. Under besöket i Sveg mellan den 15 till 17 maj fann han bland annat bevis hos bagaren Otto Svensson, som förmodligen var samma Otto Svensson som avlossade skott. Han fick även reda på att det beslagtagits 1062 flaskor innehållandes droppar i en matsal på Gästis. Revolutionen i Sveg är en händelse som absolut hör till landets politiska historia. Dock så har arbetarsidan såväl som borgarsidan försökt att glömma, förtränga och förlöjliga händelsen. Händelsen förminskades och beskrevs som ett fyllebråk. Följande har jag fått berättat av Denise Eklund Sundgren, som är barnbarn till Manne Karlsson, som var en central person i denna händelse. Han hade följande att säga. Anledningen till upploppet var det sätt som de fattigaste utnyttjades av de som hade det så gott ställt. Vi var ju så hungriga, var ord som man ofta återkom till. Manne fick 2 års fängelse som han avtjänade i Sundsvall. I fängelset fick de nästan ingen mat och när det var matdags så var det ofta rutten strömming som serverades. För att stilla hungern så tuggade han ibland på skoplösen. Den var salt och gav en illusion av en köttbit. Revolutionen i Sveg var mer betydelsefull i dåtidens historia än vi tillskriver den. Den lilla människan fick makt att resa sig och skapade senare ett mer jämlikt samhälle. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa historia. På återseende.